كريستوس فريد من الاسكادونيا في ان استوني ستوكوم ويسكا فر كنا امحرن يسوس كريستوس من كرافت اوف جيوتس هيليغا اندر امو يسو جودا بلي اخي امان يسوس ار حرن هاليلويا جيوتس اوتس يا سهارة دتا ار جوتس ورد انفر فور جود وهان ار فور فرلسر som vill att varje människa ska komma till insikt om sanningen och bli frälsta. Så egentligen vår Gud vill ge dig frälsningen, min vän. Vår Gud vill ge dig helande, förlåtelse, kärlek, frid, glädje, liv och liv överflöd. Det som är gott inför vår Gud egentligen. Det är därför Herren Jesus Kristus tog mina och dina synder på korset. För Bibeln talar om vår gode Gud och hans kärlek som är oändlig och som är gränslös och ovillkorlig. Så älskade Gud världen att han utgav sin enfödda son för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Mina vänner, det finns ingenting som är så gott och så god som vår Gud, halleluja. För han är nådig och barmhärtig, sen till vrede. Och han är väldigt tålmodig. Men om du förkastar Guds nåd och hans kärlek. Om du förkastar vad han har gjort för dig på korset. Om du förkastar att han vill frälsa dig. Och han håller ut med dig för att genom Guds tålamod som han har med dig. Han vill föra dig till omvändelse. För du har ju en fri vilja vem än du är. Du som hör mig. Att vända om från dina synder och bli frälst. Att vända om till Herren Jesus Kristus. Och bli en ny skapelse. Att vända om och få helande och upprättelse. Och att få en ny natur. Att du blir försonad med Gud. Det kan ske idag. Bibeln säger idag i frälsningens dag. Om ni hör Herrens röst. Förhör den till era hjärta. Mina vänner, våra liv kan ta slut när som helst här på jorden. Oavsett hur mycket du samlar. Oavsett hur mycket du äger eller inte. Oavsett vad du kan åstadkomma eller inte. Oavsett hur du ser ut. Oavsett var du kommer ifrån. Oavsett vilken status du kan nå upp till. Oavsett hur många människor pekar på dig. Och du vill bara bli känd. Och du vill bara bli sedd. Och du vill bara att en av andra ska bara peka på hur du ser ut. Eller vad du äger eller vad du kan åstadkomma. Detta bara leder dig till en undergång. För att detta har med högmod att göra. Detta har inte med den sanna relationen med Gud att göra. Till och med det finns så många människor idag. De lever i en falsk tillbedja. De tillber falska gudar. Som inte kan frälsa. Som inte kan rädda. Som inte kan förlåta människors synder. Som inte kan lova himmelriket. Men vår Gud är inte så. Vår Gud är allsmäktig. Evig. Oföränderlig. Han har namnet över alla andra namn. Om Herren Jesus Kristus. Vittnar alla profeterna i Bibeln. Att vara en som tror på hans namn ska få syndernas förlåtelse. Herren har all makt. Herren kan befria. Herren kan läka sår. Herren kan möta dig där du är. Du behöver inte leva i avgudadyrka. Du behöver inte tillbe falska gudar som inte kan rädda. Du behöver inte tillbe stenar. Du behöver inte tillbe människor. Du behöver inte följa dig själv. Eller springa efter massa statyer. Eller tavlor. Eller massa områden. Som inte kan ge frälsningen. Vår Gud har uppenbarat hans kärlek. Och frälsningen genom korset. Och det är fullbordat. Jesus sa själv. Kom till mig. Alla ni som är tyngda och bördar och sliter. Och jag ska ge er vila. Mina vänner, det finns en mäktig vila hos Jesus. Det finns en befrielse i namnet Jesus Kristus. Befrielse från hat. Befrielse från bitterhet. Befrielse från depressioner. Befrielse från onda andar och mardrömmar. Befrielse från syndens slaveri av homosexualitet och sexuell omoral. Mod och tjuveri, själviskhet och självcentrering. Missbruk av droger, kriminalitet. Herren Jesus har all makt. Och han har namnet över alla andra namn, mina vänner. Bibeln säger var och en som kallar Herrens namn ska bli frälst. Tänk efter, mina vänner. För att på domedagen, du kommer inte kunna håna Jesus mer. På domedagen, du har ingen ångest som kan hjälpa dig. På domedagen, det finns ingen ursäkt. Att säga jag föddes
وسوق فاميلي مسلمر اللي هندوار اللي بوديستر اللي ادفنتيستر امنهم دم كريستا ان فاميلي كارن ترددي ريليون كارن ترددي انجن تين وين انا كارن ترددي فرتم هرن يسوع كريستوس امن دي خلف امكان او دو تكسين دم دي خلف دي كارن تي يلبا دي دي سوم يلبا دي ات بيبن سيرت ماسكن تفر هذا سيتياتا ات دوغ فرانسينس دوغ Varför ska du söka efter kärlek där du inte finner sann kärlek? Du finner inte sann frid eller glädje. Det allting handlar om att du ska uppleva någonting nytt. Att du ska känna någonting som du inte har känt tidigare. Det har med dina ögon att göra och hörsel och smaken och beröring. Allt det där förändras. Vädret förändras. Människorna förändras. Men vår Gud och hans ord består för evigt. Herren Jesus Kristus. Älskar var och en av er. Ni kan få ta emot Guds kärlek. Ni kan bli befriade. Ni kan bli räddade. Ni kan bli helade. Herren Jesus, det här gick runt. Han gjorde allt gott. Han väckte de döda. Han befriade människor från onda andar. Han läkte deras sår. Han kunde göra det där med en befallning. När han befaller, det sker. När han befall från början, han såg något det blev ljus, så blev det ljus. Och Herren Jesus Kristus är den sanna ljuset som kan lysa över ditt sinne, över ditt hjärta, över ditt liv. Varför ska du gå under, min vän? Varför ska du fortsätta att tro på lögnen? Varför ska du bli dömd på domedagen och hamna i hav av eld och svavel? Det som hände på korset, det är inte bara Bibeln som bevisar detta. Och det är inte bara ögonvittne. Historien vittnar om Jesus existens och hans korsfästelse. Och Herren Jesus sa i Bibeln, det är fullbordat. Vänd om, himmelriket är nära, tro evangeliet. Du kan bli fri, min vän. Dina vänner kan inte rädda dig. Människorna kan inte befria dig. Det finns ingen makt under himmelen eller någon annanstans som kan frälsa dig förutom en. Och hans namn är Jesus Kristus. Ropa och be och bli fri. Be och ta emot Guds heliga ande. Be och låt Herren Jesus möta dig. Låt dig döpas i Faderns och Sonens och Helige Andes namn, så får du barnaskapet. Du kan bli ett Guds barn. Du kan bli en ny skapelse. Du kan få meningen och målet med livet och evigt liv i himmelriket hos vår Herre och frälsare Jesus Kristus, som har fullbordat allt. Bibeln säger att världens vishet är dårskap inför vår Gud. För människorna, de tror att de är smartare än Gud. De tror att de förstår mer. Beviset på vår dårskap, kolla hur världen ser ut. Vi tror att vi kan klara oss utan Herren Jesus. Ja, det är därför man förstår varandras liv. Det är därför man går efter status. Efter ena ska lägga sig på andra. Och man ska härska över människor och styra dem genom slaveriet. Men Kristus Jesus, genom korset, han ger frihet för varje slav. Alla som inte har tagit emot Herren Jesus Kristus som deras Herre och Gud och frälsare, de är slavar i synden, slavar i rädsla, slavar i mörkret och besatthet av onda andar, slavar av köttets begär, slavar av allt som har med världen att göra, slavar av högmod. Och ingen slav kan ärva Guds rike, men bara barnen har barnens rätt, sannas rätt. Det är de som har tagit emot Jesus. Det är därför Bibeln säger, men åt alla som tog emot honom, han gav dem rätten att bli Guds barn, åt alla som tror på hans namn. Vem är han? Det är Jesus Kristus. Gud av Abraham och Isak och Jakob. Det finns inte andra gudar. Det finns falska gudar. Jesus Kristus är Gud och Herren. Amen. You only need to give your heart to Jesus before it is too late. The Bible said that Jesus will come back like a thief in the night. No one knows that day, no one knows the hour. You only need to make our lives ready and right with God. You only need to give your heart to Jesus before it is too late. Accept Jesus as your Lord and Savior, for he loves you so much. The Bible said that God loved us and he gave us his only begotten Son, Jesus. Whoever believes in Jesus will not die but will have everlasting life. You only need to come back to God, return to your Creator. The Bible said that God created us in his own image.
He created us in his own image. He loved us so much. That's why he sent his son Jesus to die on the cross. He gave his son on the cross to die for you and me. He loves you so much. He doesn't want you to go to hell. Just come back to Jesus the way you are. You don't need to condemn yourself or judge yourself. You only need to give your heart to Jesus. Come to Jesus the way you are. He loves you so much and he's so willing to receive each and everyone. That's why he came and he gave his life on the cross. Jesus was crucified on the cross because of our sins. Jesus died for you and me so that you may have eternal life. He doesn't want you to go to hell. That's why he shed his blood on the cross. Just listen to this voice and open up your heart to Jesus. Today is salvation, but tomorrow is judgment. He doesn't want you to go to hell. That's why he came to save mankind. Jesus is the way to heaven. Jesus is the way, the truth, and life. Once you accept Jesus, you will not die, but you'll have everlasting life. He loves you so much. You just need to open up your heart and give your life to Jesus. You don't need to condemn yourself or judge yourself. He loves you the way you are. Sweden, Jesus is calling each and everyone. He doesn't want to lose you. Hell was only created for the devil and the demons. He doesn't want you to go to hell. He loves you so much. That's why he created you in his own image. Just return to Jesus the way you are. Give your heart to Jesus. Come the way you are. He loves you so much. Today is salvation, but tomorrow is judgment. There is a judgment day. He doesn't want you to go to hell. Sweden, Jesus is calling each and everyone, return to your Creator. You are created in the image of God. Jesus is the way, the truth, and life. Once you accept Jesus, you will not die, but you'll have everlasting life. Once you give your heart to Jesus, you'll have everlasting life. There is a place for you in heaven once you give your heart to Jesus. Return to Jesus, for he loves you so much. He doesn't want you to go to hell. The Bible said that the wages of sin is death. If you don't return to Jesus, if you don't return to your Creator, there is hell and there is heaven. He loves you so much and doesn't want you to go to hell. Today is salvation, but tomorrow is judgment. Today is salvation, but tomorrow is judgment. There is a judgment day. Everything will come to an end. Jesus is the light of the world. Once you accept the light, no darkness will stand your way. You have a place before your God. Once you give your heart to Jesus, Sweden, Jesus is calling upon you today. Let's return to our Creator. The Bible says that since we are surrounded by a great crowd of witnesses, let's lay aside every weight, every sin that is so easily entangles us. Let's run with perseverance the race marked out for us. The Bible says that for the joy set before Jesus, he endured the cross, scorning its shame. Jesus stood on the cross because of you. Jesus stood in your place on the cross because of you. You only need to return to him before it is too late. You only need to give your heart to Jesus before it is too late. Jesus is calling upon you today. Let's return to Jesus, the giver of life. Let's accept Jesus as our Lord and Savior. He loves you so much. Jesus loves you so much. He doesn't want you to go to hell. Jesus loves you so much, he doesn't want you to perish. Repent, for the kingdom of God is near. Jesus is coming back very soon. He's still giving you this chance to accept him as your Lord and Savior. Today is salvation, but tomorrow is judgment. Let's return to Jesus before it is too late. You will not go with anything in heaven.
You go alone because you came alone. You go naked, you not go with anything. So you need to give your heart to Jesus so that you don't go to hell. The devil, Satan, is only here to kill, steal, and destroy. But Jesus is here to give us life and life in abundance. Satan is here to deceive many, to take many to hell. But Jesus is here to give us life. Jesus is here to save our lives. Jesus is here to make, to set you free. Today is salvation, but tomorrow is judgment. If you want to give your heart to Jesus, you say, Jesus, I give you my heart. Jesus, I give you my life. Today I accept you that you are my Lord and Savior. May you remove my name from the book of death and write my name in the book of life. Today I accept you. Hallelujah. Amen. Vader, van die aan het van hem? Vader, kom in Frankrijk. Ja, die komt van Frankrijk. Wat zou je? Ja, die komt van Frankrijk. Kun je dat niet? Ja, dat zou je. Oké. Wat is er in je lijst? Lenter efter er liv. Just nu. För överhuvudtaget det som du egentligen behöver. För ibland är mycket fint och det är det mest som vi behöver. Och du? Vad är det du hungrar efter på din sida? Jag vet, jag har aldrig tänkt. Men vad är det som har liksom drivit dig? Vad är det som driver dig egentligen från ditt inre? Det är ju det som du anser själv att det är vad du behöver. Ibland man kan tänka sig att det är det jag behöver, men det är inte det som man söker som man behöver. Ibland vi söker tvärtom det som vi inte behöver, men vi tror att det är det vad vi behöver. Men han svarade rätt, för det där är basen och det är grunden. Människan utan kärlek, alltså de kan inte leva. Alltså det är därför vår värld ser ut som det gör, för vår värld saknar kärlek. Alltså människorna saknar kärlek. Det finns en som har älskat er och oss. Och älskat de som kom innan. Och de som kommer komma efter. Som ingen annan har kunnat älska med den kärleken. Och det visar han genom oss. Det står om hans kärlek. Så älskade Gud världen. Att han utgav kärleken offran. Den ger sin enfödda son. Varför då? För ditt syfte det finns där. Det finns ett mål med den där offranden. För att vara en som tror på honom. På vem? På Herren Jesus Kristus. Hans gudomlighet, herrdomen, vad han utför oss på korset. Inte ska gå förlorat eller evigt liv. Kärleken från Gud, när jag vänder om till honom, jag kan få ta emot den. Vad är det som är speciellt med Guds kärlek? Guds kärlek är en av Guds egenskaper. Samma sak med hans rättfärdighet, hans rättvisa. Hänger ni med? Frid och glädje, det förändras inte. Guds egenskaper är gudomliga, det är därför de förändras. Den kärleken är inte bara kärlek. Den söker inte sig. Den är inte oförblåst. Hänger du med? Den förändras inte. Vi kan inte beskriva den med ord. Den är mäktigare och större än vad man kan till och med skriva om den. Hur många böcker kan skriva om den? Och till och med versen bara 3:16 i Johannes. Det skrevs under massa böcker. Och massa teologer där. Men ingen av dem kan komma i närheten om hur mäktig Gud kärlek är. Bibeln säger så här i kapitel 5, vers 5 i Romarbrevet. Hoppet sviker oss inte. Men lägg märke varför denna hoppet sviker oss inte. Så Guds kärlek blev utgjuten i våra hjärtan genom den heliga ande som vi har fått. Så ni båda två kan bli Jesu lärjungar, ny skapelse, genom att man släpper in Jesus och låter sig döpas i Faderns och Sonens heliga andes namn. Du får man relation med Gud. För det här är ingen religion. Det här är Guds kärlek som sträcker sig till var och en. Och för att vi ska kunna ha den här relationen med honom, han kom och tog en människofolk och tog våra synder på korset. Så att vi kan ta emot vårt läkedom, tröst, frid, glädje. Någon som bär mig idag, Gud och Gud. Ibland när man är ledsen, när man är deprimerad, så ringer man sin kompis. Eller man vill bara lämna efter någons familj eller arm så här, någonting jag vill bara känna vidare. Men Gud kan mätta våra andar, själ och kropp med en oförändlig, obegränsad kärlek och mäktig kropp och sannläker dom. Förstår du? Till och med Bibeln säger att små kan se att Herren är god. Men i tron, var står ni någonstans idag?
تفكرون بتقدر في البروستا سوي ديتون دي في البروستا وتلبي يا تروكم هذا يعني انت ساعتك بس يا حارة سبي برو دي نوغو سما يوتا هاردين تو سيخل أبقضي Men du vill ju veta och sådär. Alltså... För det är för det, det hänger på det här meningen och målet med livet. Och vi ska också hamna efter döden. Om en person skulle hjälpa dig med en grej. Och det är den grejen betyder jättemycket. Till exempel om du ligger i sängen och du håller på att opereras för du har problem med njuren. Så kliver någon annan och han ger dig hans njur. Till exempel sådär. Du tänker att jag står i skuld hela livet, jag vet inte vad jag ska göra. Okay? Jesus gav inte sina njurar, Jesus gav sitt liv på korset. Så att vi inte ska gå förlorade. För att det finns på riktigt himlen och helvete. Och Gud älskar oss, han vill inte att vi ska gå förlorade. Men jag uppmuntrar er till att, liksom, att läsa och kolla. Och Bibeln säger en sak som är avgörande här. Var och en som kallar Herrens namn. Namnet som är över alla andra namn är Jesus. Han mötte mig för mig ungefär 17 år sedan. Han läckte mina son, förlatt mina synder. Jag blev fri från rökning, drinkeri, självmordstankar, depression, ångest. Jag fick ett nytt liv i Kristus. Och Bibeln säger en sak som är underbar. Men åt alla som tog emot honom. Han gav dem rätten att bli Guds barn av alla som tog på hans namn. Om du är intresserad så är det lite sådär så kan du få den här om mig. Kan du kolla lite ord. Men du var lite liksom, inte lite mer kanske. Så jag kan göra så här. Vad heter du? Jag heter Ola. Du? Jag heter Wasim. Om du inte har den så här skulle du kunna ge dig den som du går. Tack så mycket. Har ni någonting som ni undrar eller vill säga? Inte riktigt. Jag är jätteintresserad av det här. Tack så mycket. Tack för er tid. Och ha en fantastisk fortsättning. Tack. Lägg tummen på den här videoklippen och sprid den, var med i kanalen om du inte är med i kanalen. Idag det hände underbara saker faktiskt. Gud blev ärad, halleluja. Men också det var liksom lite konstiga saker som hände för att djävulen är rasande. För han vet att hans tid är nära.
och man blev liksom påhoppad av några, men vi har inte det med, så att säga, på filmen. Fast vi har den på en annan movie som vi filmade med, men vi kommer inte liksom lägga ut det där, utan jag bara uppmanar er, mina älskade, alla ni som är i Kristus Jesus, att be. Det är två stycken. Be för dem att Herren frälser dem och att Herrens ande kommer mäktigt över dem, att Herren läker deras sår och förlossar dem. Att Kristus möter dem och befriar dem från onda andar och från mörkret de lever i, och att Herren ska förlåta dem. För vår Gud är nådig. Vår Gud vill förlåta. Vår Gud vill frälsa. Vår Gud vill befria. Halleluja. Och du kan också, om du inte har tagit emot Jesus Kristus, ta emot honom genom att det kommer komma en bön på slutet. Du kan be och bli frälst och bli en ny skapelse. Mina älskade Maranatha, halleluja. För varje dag vi närmar oss, halleluja, den längtan som vi längtar efter. Vilken längtan? Herrens ankomst. Halleluja. Och han ska klä oss med förhärligade ljusets kropp. Där ingen sjukdom finns längre. Inga mörker. Ingen depression. Vi ska fortsätta och få leva i Herrens härlighet, i hans ofattbara, obegränsade frid och glädje och kärlek. Och det är Herren själv som kommer lysa över oss i evighetens evighet. All ära till Kristus Jesus, vår levande Gud och Herre och Herre. Och må Herren Jesus Kristus välsigna var och en av er, mina älskade. Håll er kvar i frälsningen. Håll er kvar i Guds kärlek. Håll er kvar i att tjäna Herren med brinnande ande. Det står i Bibeln, var inte tröga när det gäller Guds vilja. Utan låt er, och jag låter mig också, fortsätta att förvandlas och förnyas den ande och sina, för att kunna pröva det som är gott och det som behagar Gud i enlighet med hans vilja. Halleluja. I Jesu Kristi namn. Mina älskade, var beredda och var inte rädda. Herren är nära. Halleluja. Amen, amen. Amen.